Alldeles här nedanför så står de ju. Det vet vi sedan tidigare. Så då, nu är grejerna riggade. Nu är det dags att börja där vi slutade, eller hur? Oj! Såg hela fisken. Ja. Men det kläcker ju. Dagslämmen. Jag har satt flera stycken. Men du, det här är ju popskal. Kolla. Och det här är ju. Men bra. Ja, det var ju här uppe som jag stod och kastade streamer förra året. Kastade på kanten. Nu vakade det där. Där är mörka. Ja, där vid granen, eller? Nej, där alltså vid mycket hit. Mycket hitom. Du ser det är ju vitt liksom och sen blir det mörkt. Så i kanten där. Okay. Ja. Du tappade jag tappade ju en fin jävla fisk där. Så det här är ju liksom längst upp på. Jag kommer inte ihåg riktigt hur det såg ut. Vad kör du för någonting då? Ja, jag kör ju den där knutipodden som jag band i bilen. The Leatherman. En variant på Leatherman. Cool. Ska vi väl kunna ta något på, va? Nice! Snyggt! Det är hans första. Ja, det här tog inte många minuter. Jävla fin. Riktigt tjock. Ja. Snyggt. Den var upp några gånger innan. Ja. Den visade sig där på andra sidan. Och jag bommade den en gång, tror jag. Fick chans igen. Härligt. Kör vi vidare. Fy fan, vilken start på den här resan. Det är riktigt kul. Ska vi se om Dennis får något också. Det har varit fin fisk upp. Jäkligt kul faktiskt att se. Käka lite mat. Och koka lite kaffe nu då. Så ska vi köra ett litet kvällspass här med lite streamers. Sluta vaka lite så kan vi gå över på det. Ja, jävligt fin. Fan vad fint. Jävlar vilken fin. Det här ska vi ta bild på. En fin jävel. Jävligt fin. 1,1 väger den. Ja. Man swimma hem. Simming home. Så. Fin. Ja. Får vi fira det där med kaffe och wienerbröd då. Får jag verkligen fira som inte har fått det?
4 för dig. 4 tillsammans. Alltså, den ser ju ut som en sån där jävla torped. En sån där silvertorped typ. Den var jättefin. Du vet, jag trodde inte den där var så här stor heller. Nej. När jag höll på att drilla den. Jag bara, nej, jag trycker den lite. Ja. Det gick ju jävligt fort. Ja. Hovningen var jävligt risky. Okej. Så ses väl vi imorgon på nya äventyr. Oj. Oj. Tappade precis en fin här ute i strömmen. Dennis har någon högre upp här att kasta på. Jag har lite motvind så det är svårt att få till och kasta upp ströms. Ja! Kolla! Fan! Nu tar vi lite kaffe. Har inte lyckats fått någonting. Helt jävla värdelös. Man tappar ju självförtroende efter ett tag liksom. Ja. Vad är det man ska fiska med? Hur kastar man? Allt är bara skit. Men man vet ju också sen förut att det räcker med att man får en fin och sen är man ju med igen. Men just nu känns det tungt. Faktiskt. Jag har bakat. Bra! Låg in det i sån här rosa förpackning. Surdegsbullar. Långa. Ja, det här verkar riktigt bra. Merci. Så nya tag nu då, efter lunch. Då sitter de. Får vi se då. Caddis. E12. Men nu är det väl bara ut och köra då? Nu ska vi lägga upp skinn. Ja, jag tar den där längst upp. Nej! Skit. Den där såg fan fin ut. Jaha, fick du en fin eller? Jag har dragit 7 stycken. 7 stycken? Varav 3 rödiga. Nej, röding. Ja. Alltså jag har missat några som har varit riktigt feta. Allihopa jag har tagit på en brun dyret. Med polygon. Ta röding alltså. Den där stenen där borta. Den ser du? Ja. Då är det ett lite snabbare parti där man ser. Och så ser du att det är lite mörkt. Där står de. Det ser jävligt fint ut. Mm. Men har det varit upp något där eller? Nej. Men kolla bakom stenen. Ja. Alltså i den där strömfåran. Där bubblorna går. Ska jag fiska strömfåran bakom då? Och så kör du där du sa. Ja. Så jag vandrar ner och går ut lite och fiskar upp Och jag tar där. sidan om stenen. Så ser vi vad som händer. Yeah, yeah! Yeah, yeah, yeah! Äntligen så fick jag den där som stod strömkanten på andra sidan och stod och kastade på den hur länge som helst. Till slut får man till ett sånt där kast som flugan äntligen draggar inte fridriftsnar och då går den på.
En liten fin öring. Nu ser man. Kul! Hej och välkommen till Philips öringsskola. Idag ska vi ta vara på en öring som vi har fångat i älven här nere. En lagom matfisk väger omkring 600 upp till 1 kilo. Och vi har börjat då med att salta in den här när den var hel. Nu har vi fileat den. Vi ska ta bort de här benen här på magen. Då går man in med kniven här försiktigt. Och så följer man längs benen här. Det är viktigt att använda sig av en filékniv som är lite flexibel. Får man bort de här perfekt. Ja. Så är man kvar med en fin filé. Då kan man ta det här som är riktigt salt och fint. Man kan gunnaga av allt göttigt kött. Tar man det här resten av putset här. Oj. Det här kommer bli en fin smörstekt filé i den här sizen någonting. Och sen kommer vi göra en tartar på den andra delen. På det viset så tar vi hand om hela öringen. Det är viktigt det här med svinn, att liksom ta vara på allting. Så man inte kastar bort svansen. Sen är det viktigt att ta bort de här benen. Och då kan man använda sig av sin avkrokningspeang som man har med sig när man är ute och fiskar. Och då är det egentligen bara att plocka bort här. Ta ett ben i taget så här. Ja, och sen är det dags att portionera upp de här och steka. Vi ses då. Man kan nästan tro att du har jobbat i kök förut. Ja, det skulle man kunna tro. Men jag är bara social media manager. Nu har ju Filip grovjobbet. Då tar man över finliret och avslutar rätten. Så, Filip har skurit jättefint här. Det är våran tartar. Har vi lite soja. Japansk soja. Lågsalt. Sked. Det behövs liksom ingenting mer för att öringen i sig är så jävla god så det liknar ingenting. Beslag en egen jalapeno-majonnäs. Haft upp i en sån här. Och det man gör är ju att mixa färsk jalapeno och göra en majonnäs efter konstens alla regler. Och sen har vi tagit oss tiden till att fritera lite lök här, men det fick vi inte med på film för vi hade slut på batteri. Så va? Fan, vi skulle behöva något grönt här uppe på det här. Ge mig en sekund. Ja, de odlar dill här va? Titta vad tjusigt. Bättre än på Franzéns, va? Det tror jag. Fan, de har ju gått sönder allihopa. Så va? Fint. Och till det här serverar vi såklart ett glas vitt Chardonnay. Från Sydafrika. Perfekt till öring. Smaka av. Men den talar ju väldigt mycket för sig själv. Ja. Alltså, sen kommer ju hettan från majon. En sommelier hade inte kunnat gjort det bättre. Nej, men det var gott. Det var gott med lite hetta också. Vi har haft ett till dillchips. Vi behöver mer chips! Nej, fy fan vad det här var gott alltså. Bra jobbat. Detsamma. Ibland får vi till det. Mest hela tiden faktiskt. Ja. Okej, den här förrätten får ju 10 av 10. Hade inte kunnat vara bättre. Med ett glas vitt så blir det 11 av 10. Nu ska vi göra hollandaise. Då bryner vi smöret för vi ska göra brynsmör hollandaise. Gott. Jättegott.
fan har hänt med visp? Jävla visphaveri eller? Det är tur att man har gjort många bakhandskast idag. Så att man inte än har slutat handleden från början. Disk. Fan, den här är slut. Men då, eftersom att det här är ett matlagningsprogram så har vi förberett. Oh yes! Så, det ska vara en het panna när man steker fisk. Riktigt het. Och så när man tar filéerna så här. Kolla vad fina de är. Oj. Riktigt het panna. Och det ser man när smöret har lugnat ner sig. Börjar få lite fin färg. Skinnsidan neråt. Lägger vi ner den. Vad fint det låter va? Så, och så måste man röra lite så att den inte fastnar va? Nu är det en jävligt bra stekpanna så den kommer inte fastna ändå. Men har ni en liten sämre stekpanna så kommer den fastna. Och då gäller det att göra så här i början va? Kolla. Ja. Men nu går den här klart av sig själv. Så. We love the sauce. Bon appetit! Vad dricker man till det här då? Jo, men jag skulle rekommendera ett glas Chardonnay. Ja, bra. Tack. En rejäl jävla filé det här. Perfekt stek. Ja. Va? Godare kan det inte bli. Nej. När man är ute på fiskeresa. Om man är vid ett vatten som tål att man tar en fisk. Så kan man göra det här. Men det är viktigt att det är rätt vatten då. Fy fan vad gott. Potatisen är lite så här söt. Såsen och fisken är salt och knaprig. Alltså. Vad är det för fisk? Kolla. Det är en ryggfilé alltså. Riktigt jävla bra. Titta. Men dra åt helvete vad gott det var. 11 av 10 tillsammans med vinet. Skål. Skål. Bra, då har vi en matlagningsvideo också. Ja, det är Filip. Ja, tjena. Ja, absolut. Det tar vi. Ja, fint. Hej. Vi ska fiska ramsaron! Ja! Snyggt! Ja, då är vi redo för nya tag idag. Vakar överallt kan man säga. Det är helt sjukt vad det vakar. Redo. Ready, steady, fish. Kom då. Soja! Bra. Nice. Vilken jävla start. Efter 5 minuters fiske. Snyggt. Och en liten F-fly. Tog långt ut. Jävla torped. Trodde inte att den var så där stor när den klev på. Ja, det vakar nog jävligt. Ja. Nice! Vad var det för fluga? Det var en Baetis spänt spinner. Storlek 20 kanske. Fy fan vad nice! Helvete vad kul!
High five på den då. Och nu har vi hittat på här. Vi har sett 2 stycken fina vaka här i kanalen. En lite längre upp här. Och Dennis har en längre ner. Den längre ner ser fan skitstor ut. Så vi ger ett försök. Den är inte uppe superofta. Men med rätt fluga kanske man kan lura upp den. Dagen idag började ju jäkligt kul. Med både bra aktivitet och några landade fiskar. Sen känns det som det dog lite och det kom lite kalla vindar. Vi får se om vi fortsätter med den här dagen. Om vi ger upp. Jag har precis klämt i oss lite frukost och vakspanat lite grann. Dennis har börjat kasta lite här. Och efter gårdagen så är man ju riktigt taggad. Får vi se om det kommer igång här strax. Klockan är bara 8. Jag ser den. Det är 2 stycken som står där. Det står en där och 2 där. Alltså typ där du är nu, fast mer mot mig, så står det en. Lite längre upp också. Oh, nu är den alldeles vid en fisk. Ja, den gick upp och kollade. Ja. Skit. Ja, det där funkade ju inte. Så vi bytte strategi och hittade på något annat. Jag har kommit till lite mer strömmande parti här och har sett att det står en fisk och vakar här borta. Den står och vakar här nere på andra sidan i strömkanten.
Så ja, till slut. Så hej då. Fan vad kul. Går vi upp till Dennis och ser hur det går för honom. Och här har han precis landat en fin fisk. Det här är helt jävligt. Alltså det är den finaste jävla fisken jag har sett. Jävlar du. Ja. Alltså. Skakis. Ja, jag har stått med den här ett tag kan jag säga. Jävlar. Vad tog den på? Den tog på en svart klink här med storlek 20. Jävlar du. Den sitter i mungipan, kolla. Dra åt satan alltså. Tänkte man själv. Men jävlar du. Du, den var vacker du. Verkligen. Hur fan, det där är bra för självförtroendet. Ser du? Hur fan. 012 tafs eller? Ja, 014. Ja. Så jag var lite, Fan, ja. lite sådär. Men Och sen, jävlar, sen hade jag inte hoven heller. Jag bara, vad fan är hoven? Då låg det ju där uppe så jag var tvungen att dra ut linan för att gå upp och hämta hoven. Ja. Nej jävlar, nu är det lite fototime eller? Ja, det är det. Nu grattis! Tack. Fan vad kul! Åh! Jag stod och kastade på en röding som var typ så här stor. Alltså såg han ju hur länge som helst. Och så bara, där nere, där bak är det någon liten typ. Så jag låter den flugan glida dit. Så bara så här. Springer över till andra sidan. Lite lättare för mig att kasta där. Oh. Så fläsk eller? Riktigt fin eller? Ja, det här är typ en sån som du drog. Fan vad roligt. Åh! Åh! Fy fan vad skönt. Fan, kolla in den öringen alltså. Vad tog den på? Tog på en svart liten klinkhammer. Nice. Det är det som gäller idag. Jajamän. Vilken förmiddag. Ja, dagen är Känns inte slut än. Jag har varit här en hel dag. Ja. Ja, det var skitkul var det. Jävligt kul. Ja, får vi tacka Ransaron för den här gången då. Ja. Då var vi på väg till Saxon. Men så vart det inte. För vi hamnade i Ransaron idag igen. Vi var där och skulle köpa fiskekort och då gjorde de utlotten precis då. Vi stod där. Så vart det vi. Ja, Sjukt. riktigt bra. Så då kör vi en dag till här. Det var ju riktigt roligt sist. Jaha. No rising trout. No. Så det är bara att åka hem. Då drar vi hem.
Oh, vak. Det var ett jävla splättvak. Alltså ska det vara varmt eller ska det vara kallt? Ja, jag tror fan det ska vara varmt. Det bestämde jag mig för och tog av mig jackan. Så det ska vara varmt. Vad kör du med för fluga? Svart klinkhammer. Storlek 18 eller 16. Splashar det, vet du, då ska man ha en sån här som går på och viftar på ytan. Så testar vi den. Så. Som vanligt är det alltid på andra sidan som gäller. Nu kör vi. När jag kom här igår, då var det ju helt spegel. Då kunde jag ju sajta, alltså jag sajtade ju jättemycket fisk. När man såg hur de steg så här mot din fluga. Ja, så bara nej, den där har han bundit helt fel i vintras. Det här får han göra om. Så är det. Jag tror det blir regnjacka på nu. Det ser ut som att det är en dusch på väg in. Något jävligt. Snyggt. Kilot eller? Fy fan vad fint. Ah, kolla. Nu börjar det ju hända grejer i alla fall. Vad ser man? Ja, den där tärnan, den bara stod och viftade och sen bara pjong, rakt ner och bara tog en fisk. Med händerna. Aj, det där måste ha varit på mitt. Fan! Oj, kolla. Yes! Vad fan har sitts? Wow. Det är inte riktigt färdig, va? Yes! Snyggt. Jävlar vad kul. Och sitta på nosen. Ja. Kan de sitta kvar där? Kilo typ. Ja. Fan vad starka de är. Ah. Fan vad kul. Okej. Här får man se då. Det var verkligen en 3-4 vak på andra sidan. Den hade nog varit upp några gånger.
Kaffepaus eller? Snyggt. En bra fisk. Det är kul. Riktigt bra. De är så jävla starka. Mm. Man blir så jävla frustrerad när det vakar och man tycker man kastar helt perfekt. Ja, perfekt presentation, men de tar inte. Liksom, man blir typ paralyserad eller något. Och så bara fortsätter man och fortsätter. Ja, man bara står och kastar. Ja, jävla konstig känsla. Ja. Nu kom det busväder, så då hoppas vi på att käka. En riktig jävla dålig. jumper. Ja, Filip. Bra kämpat alltså. Fan, det där var riktigt jävla bra för självförtroendet alltså. Det är sjukt när man byter fluga och så sitter det liksom. Det är fan asbra. 2 kast, 2 avslag liksom. Då har man ju valt rätt fluga. Det var en Baetis Dan storlek 20. Nej, riktigt bra jobbat hörru. Smack! Det är dags att gå hem eller? Ja. Fan, det var så jävla kallt och slut på vak. Ja. Men, Jag tappade ju en alldeles här borta för en stund sedan. På en nymf. Som flöt. En flytnymf. Ja. Så den bara plaskade till som fan på den. Men den var fan riktigt stor och bet av tafsen. Ja, jag sajtade en jävligt stor fisk precis här nere när jag stod och hade trassel. Simmade han förbi och visade upp sig. Och typ titta på mig kändes det som. Bara, tjena, där står du. Så drog han vidare bara. Full i buskan. Ja, men nu är det alltså dags för ett riktigt drömställe. Kanske den finaste öringen jag någonsin har fått faktiskt. Den var ju typ lila. Ja, koppar och lila. Sen har du också plumsat 2 gånger här. Nej, en gång bara, för den andra gången var på det andra stället. När det var så här mycket vatten. Jag fyllde mina vader. Det är sjukt. Då åkte jag tillbaka och hade vadarna ut genom fönsterrutan och torkade dem. Skitbra tips om ni plumsar där ute. Kör ut dem genom rutan och sen åker ni fort som fan och torkar dem. Det här ser ju direkt örigt ut. Ja. Perfekt vattenföring. Men en sak som är säker är att vi måste köpa fiskekort. Just det, fan, man köper fiskekort hela tiden. Ja, första kastet med byrättet. Nu skriver den på den gigantiska örreten.
Vad fint! Där var de kämpar. Alltså, Ja. den där kämpar ju mer än de andra. Det var en annan upp. Kastet innan som var större. Ja, så den ska jag ta. Bra, ta den. Nej, ja. Ja. Ja, det är en precis likadan. Helvete. Fan, Snyggt! Jag trodde den var större. Alltså, Ja, när jag såg den, för jag såg ju buken. ja. Och jag trodde det var en sån här alltså. Men jävlar vad roliga de är alltså. Så jävla starka. Ja, det är helt sjukt. Dyret levererar och in i helvete alltså. Vet du vad jag tror det är? Nu händer det inte så mycket här. Så nu ska vi ner till sjön och så ska vi kolla vad som händer där. Sen så arbetar vi oss uppåt och sen neråt. Jaha, nu är vi här vid strömmen och så har vi lite Philips fiskeskola. Vi börjar med att trassla ut flugfiskeutrustningen. Den brukar alltid vara supertrasslig i början. Är det någon som känner igen sig med det här med trassel? Eller? Vi borde snacka om det här med trassel. Alltså. Nej, men jag fattar inte. Alltså man ska ut med flugan, då är det trassel. Och sen alltid när man har fått en fisk, ja, inte alltid kanske, men får man en fisk och sen blir det någon jävla trassel. Det går fan inte att fortsätta fiska efteråt. Jag vet inte fan. Det är väl en jävla yin-yang över det hela. Det går bra, sen går det skit. Ska vi se hur det går för Filip. Den här är fan fin nu. Yes! Fan, det var skitkul. Den tog på en puppaband i bilen på vägen hit. Då är pupprallyt igång. Kolla! Ja, den är fan lite finare. Den står ju där, ser du den? Wow! Såg du den här hovningen? Det var fan tennisracket. Kolla. Den tog på en caddis som dök ner under ytan. Yes! Hej då! Du, den här kan vara finare. It's coming to you! Coming to you! Nu kommer den in. Ja, den här är fin! Nej, han släppte! Ah! Fin! Fan, vilken kväll alltså. Och måsarna gottar i sig av nattsländerna också. Vilken kväll, vilken kväll. Nu ska vi se om jag tar mig in här. Riktigt pupprally. Idag igen. Ja, det var sjukt bra. Jag vet inte hur många kilos fiskar vi lyckades Ja. få upp. Fy fan. Skitkul alltså. Det är riktigt roligt. Riktigt bra ställe det här. Mycket nattsländer. Ja. Ja, vad kul. Ja, det är Roligt riktigt avslut bra. på resan. Ja, verkligen.
Så imorgon packar vi ihop och åker hem. Tillbaka till den vanliga semestern. Kommer den här filmen ut på YouTube någon gång, då vet ni att då överlevde vi även det här. Och prenumerera. Ja. Tryck tummen upp och klockan så att ni inte missar när det kommer ut en ny film vartannat år. Hej! Hej hej! Adjö.